Nu är det bara några få dagar kvar till VM. Alla förberedelserna är gjorda och nu är det bara fokus på att samla så mycket energi och kraft som möjligt innan tävlingarna drar igång. Genom att läsa deckare, den här boken, är jag med i slutet. Det ska bli spännande att se vad jag har för mig. Sticka sockor. Det gäller att vara förberedd när kylan kommer igen. Nu ska jag snart utforska den här sjön som har superklart vatten. Det ska bli spännande att se vad man kan finna här.